Tjena, det är Nikolas igen och jag är fan inte på bra humör. För min moppe, den krånglar. Jag vet inte varför, men mamma sa att jag... Men vad är det för helvete? Ja, alltså den... Min mamma säger att jag kör på tvåan när jag ska starta den, fast det är ju hennes fel för det är hon som inga säger åt mig att jag ska på ettan. Så då har de inga allt skyll på mig heller. Det var ju det jag sa, jag kommer aldrig att lära mig den där jävla moppen. Och de kommer bara säga, jo Nick, du kommer lära dig fan jävligt fittans bra. Men det tror fan inte jag. Vilken konstig moppe jag har fått av mina föräldrar. Jag tycker att mitt liv är jävligt dåligt. Och mina föräldrar, ja, sju mina föräldrar. Men så jävla, jag önskar att inte jag hade några föräldrar alls. Men ni som tittar på den här videon, är ni mina allra bästa vänner? Men inte mamma eller de andra, de hatar det så fan. För det är så direkt när jag kommer hit till mamma, så då blir hon ju på jättebra humör. Så säger jag såhär, jag saknar dig Nick. Men sen blir det åt helvete sen. Det är den där fula fittans moppjävel som inte fungerar. Alltså... Jag kommer snart. Jag startar inte, jag vet inte vad som har fått. Jävel.